Tänk att du har ett vattenhjul. Det här vattenhjulet vill du ska börja snurra. Det snurrar ju inte av sig själv, utan vi måste ha vatten som rinner på det. Så här uppe har vi en vattentank som är full med vatten och som leder ut i ett rör. Så vattnet rinner igenom röret och ut på vattenhjulet och får det att snurra. Men det kommer alldeles för mycket vatten. Det blir en för stark ström och då går vattenhjulet istället sönder. Vi kan fixa det genom att ha mindre vatten i vattentanken så att trycket blir lägre. Och då kommer det lite mindre vatten på hjulet. Så att det inte går sönder. Men då tar ju vattnet slut väldigt fort och hjulet kommer inte att snurra särskilt länge. Så vi måste ha rätt mycket vatten här i tanken. Men ändå får det att komma ganska lite vatten ur röret. Så vi provar med att göra röret smalare. Så att det fortfarande är högt tryck i själva tanken. Men det blir inte så mycket vatten som kommer ut på en och samma gång. När röret är smalare så rinner vattnet igenom och så rinner det ut en lagom mängd på hjulet. Och då får vi hjulet att snurra och vi får hjulet att snurra ganska så länge. Tänk nu istället att vi har en liten lampa eller en lysdiod som det heter. Och den ska vi få att lysa. Den lyser ju inte av sig själv utan den behöver någon sorts kraftkälla och då använder vi ju ett batteri. Det här batteriet är 9 volt kan vi säga. Och så kopplar vi en kabel från plussidan på batteriet till plus på dioden och från minus på batteriet till minus på dioden. Och då lyser lampan. Men det kommer alldeles för mycket kraft in i lampan. Vi kan sänka batteriets kapacitet till 1,5 volt. Och då pallar lampan. Men den kommer inte orka lysa så länge för batteriet kommer ta slut. Så vi behöver ändå ha ett starkare batteri. Då kan vi använda oss av någonting som kallas för motstånd som ser ut ungefär så här. Och det bygger man in i själva kabeln. Och motståndet gör då att det kommer lagom mycket kraft från batteriet till lampan så att lampan orkar. Så att den inte går sönder. Men den orkar också lysa länge. Okej, nu ska vi sätta igång och bygga vår lampa. Vi har 3 stycken batterier som vi behöver bygga ihop med varandra för att vi ska få exakt rätt mängd volt. Batterierna har ju en plussida och en minussida. Det kan man se på kanten att det är ett plustecken och ett minustecken. Vi ska använda vanligt maskeringstejp till att tejpa ihop de här 3 batterierna så att de inte åker isär. Nu ska vi ta en kabel från plussidan på ett batteri till minussidan på ett annat batteri. Och på så vis koppla ihop alla de här 3 batterierna. Så från plus på ett batteri till minus på ett annat batteri.
Då tar vi sån här kabel. Knipsar av en lagom lång bit. Eller 2 stycken för att vara exakt. Det är 3 stycken på videon här. Men det ska bara vara 2. Sen använder vi en kabelskalare för att skala av lite av det här yttersta lagret på kabeln. Så att vi kommer åt de trådarna inuti. Det är de trådarna som för själva strömmen. Som leder elektriciteten. Och därför behöver vi komma åt dem. Så då sätter man kabeln i ett litet hål på skalaren. Och så drar man av det gula ytterhöljet där. Och då ska man inte vicka på kabelskalaren när man gör detta. Utan bara dra. Man kniper åt och bara drar rakt ut. Och så har vi kablarna sådär. Så att man ser de elförande trådarna som sticker ut. Sen använder vi eltejp för att sätta fast kablarna på batterierna. Man klipper av en liten bit bara. Och så tejpar vi fast kabeln på plussidan på det ena batteriet. Och då är det ju viktigt att de här små trådarna inuti rör vid den strömförande delen på batteriet. Det vill säga den lilla knappen där uppe kan man säga. Då tar vi en bit eltejp till. Och tejpar fast på minussidan på ett av de andra batterierna. Så att en kabel går från ett batteri till ett annat. Och sen tejpar vi på en ny plussida. På det batteriet där vi precis hade tejpat på minussidan. Så tejpar vi nu på plussidan till minussidan på det batteriet som vi ännu inte har tejpat på alls. Så nu när vi är klara for now så är det ett av batterierna som har en otejpad plussida och ett annat batteri som har en otejpad minussida. Nu ska vi bygga själva lampan. Så här ser lysdioden ut. Och det är ju 2 stycken pinnar som sticker ut från botten. Och man ser att den ena är lite längre. Den som är längre, det är den som är plus. Och den som är kortare är minus. Och det är viktigt att komma ihåg när man jobbar med elektronik. Man kan sära på dem lite grann. Då tar vi fram lite mer sån här kabel. Klipper av en lagom lång bit. Och en bit till. Som är ungefär lika lång. Skalar av kanterna på dem. Jag brukar skala av kanske ungefär 1,5 centimeter. Eller något sånt.
Det är ganska lagom. Det är bra att inte ta mindre än så, för att då blir det lite för pilligt när man sen ska bygga ihop det. Då tar vi den ena kabeln. Här har vi det som vi pratade om innan som är motstånd. Det kallas för ett motstånd. Och det är det som gör att det kommer lagom mycket ström till batteriet, eller till lampan från batteriet. På ena sidan där ska vi böja så att den blir, så att man får en nästan rät vinkel där. Och sen så gör vi samma sak med plussidan på lysdioden. Sen hakar vi ihop dem, som ni ser här. Och viker ihop dem helt och hållet. Så att de är helt ihopkrokade med varandra. På det viset. Sen ska vi ta en bit eltejp och tejpa ihop dem där de är ihopkrokade. Och det är bara för att stabilisera det ännu mer så att de inte råkar haka ur varandra. Här är det noga att, eller det är viktigt att tejpa väldigt noga och tajt här. För om man tejpar löst så hjälper det ju inte att stabilisera, utan man måste verkligen trycka åt ordentligt och tejpa liksom riktigt tätt. Så att det sitter åt hårt. Sen böjer vi andra sidan på motståndet. Och så gör vi likadant med de elförande trådarna på den ena kabeln. Och hakar i där på samma sätt som tidigare. Och tejpar runt med eltejp, precis likadant som innan. Sen tar vi den här minusdelen på lysdioden, krokar till den. Krokar till den andra kabeln och hakar ihop dem. Man behöver bara motstånd på ett ställe i den här kretsen som vi bygger. Och då tejpar vi även där för att det ska bli mer hållbart. Nu är det dags att sätta ihop det här med batteriet så att lampan börjar lysa. Då tar vi den här plussidan med motståndet som ska tejpas på plussidan på ett batteri. Det batteriet som inte har en tejpad plussida redan. Och då använder vi eltejpen för att sätta fast kabeln på plussidan på batteriet. Och så tejpar vi
minussidan från dioden till minussidan på batteriet. Och då lyser lampan. Det är ju så med elektronik att kretsen måste vara sluten så att strömmen kan gå runt och runt och runt. Och det är därför den inte lyser förrän man har kopplat båda kablarna till batterierna. Ni kommer se här nu att min lampa blinkar till lite och inte är helt stadig. När den gör det så är det för att det är någon av tejpbitarna som inte sitter tillräckligt tätt. Då är det antagligen någon av dem på batteriet för att det är svårast att tejpa tätt där. Nu är lampan färdig.